15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Kör! 5 höger minus 80. 4 vänster plus 60. Och 4 vänster till 4 höger över litet krön. 40. Pass upp. Sen 3 höger trångt över lyft. 150. 4 vänster över krön till 4 höger över krön. Pass upp till 2 vänster. 50. 2 höger plus över litet krön. Trångt. Öppnar. Dubbelvarning 60. Krön i 5 höger minus. Nyper 2 minus lucka smalt. Vad sa du, höger? Ja, höger nyper 2 minus lucka smalt. Till 4 vänster plus. Öppnar och nyper 2 minus. Till kort 2 vänster i vägskäl. 60. 4 höger minus över krön. 60. 5 höger minus 30. Sen 3 vänster plus. Öppnar lång och nyper något. 50. 4 höger plus. Nyper minus. Till 3 höger plus. 50. 5 vänster minus över krön. 50. 5 vänster minus över krön. Pass upp. Nyper 4 över krön smalt. 30. 3 höger plus. Till 4 vänster plus. 60. Sen 3 vänster plus över krön. Sten i innern. 80. 3 höger minus över krön. Sten i yttern. Omgående 2 vänster minus. Till sen 2 höger minus. 50. 4 vänster plus över krön. 60. Krön i kort 3 höger plus. 4 vänster. 60. 4 vänster minus över krön. Håll in. Öppnar lång och nyper 3 minus. Till kort 5 höger. 50. 1. Öppen 1. Höger. Och 4 vänster nyper minus över krön. 40. 1 vänster i vägskäl. 100. 5 vänster minus ner över krön till 4 höger minus. 150. Öppen 1 vänster. 100. 1 höger nyper till 3 vänster plus. 50. Litet krön 5 vänster minus till 5 höger minus. 180. 45 höger till 2 vänster minus. Och 6 höger över krön. 30. 6 höger över lyft. 60. 2 höger plus. 60. 5 höger minus nyper 4 över krön till 3 vänster plus. 30. 5 höger minus nyper 3. Pass upp sprätt dit 4 vänster. Och 4 höger plus. 60 över litet krön. 2 vänster öppnar och nyper något. 80. Kort 6 höger över litet krön. 50. 3 höger plus. Till 5 vänster minus över krön. Till 2 höger. Bra. Så det är kul. Ja.